Nu är det morgon. Eller ja, 9:30 i alla fall. Där är Pärlan. Och sen är det Pyret. Och Mille och Milli. Mamma, vad gör du för något då? Misty och Pyret. Och Mille. Hallå, ska ni klättra ut? Ni kan stanna där. Åh, så lilla Millie. Hej gumman. Hallå gumman. Hej. Ja, kommer du inte upp? Kommer du inte upp? Titta, nu gick mamma och la sig där borta. Va? Kan byta handduken, Mille. Bara förstöra och förgöra. Det blir bra för din framtida matte. Ja, förstör bara. Du ska ju bo på lantgård sen. Då finns det mycket att förstöra sen. De andra, de har hittat maten, de. Lilla strecket där, han... Hittade jag inte i kojan igår när jag kom hem. Jag kom hem klockan 1 från jobbet. Och jag hade satt dem här uppe. I hundgården här uppe för det var dåligt väder. Och jag tänkte det är bäst att jag tittar i kojan så att alla valparna är där. Så tittade jag i kojan och så var det bara 5 valpar. Och så såg jag inte strecket. Han var borta han. Ja, och då tittade jag. Och då låg han under kojan. Under pallen. Under kojan. Där låg han för då hade han ramlat ut. Och så hade han krypit ner där. Så han var lite kall och lite sådär. Så han fick komma in och så fick han dia lite först. Och sen så tog jag honom i en handduk och värmde honom tills han blev varm om nosen. Så nu är han varm om nosen och sådär. Så jag hoppas att han inte ska bli sjuk. Eller hur du lilla strecket? Ja. Eller hur du lilla strecket? Ja. Och så är det de här två då som ska ha bara uppmärksamhet. Ja. Man lilla strecket. Ja, du gömde dig igår så man blev lite orolig. Lilla gubbelubben. Ja, en riktig liten busa. Hallå. Hur är det? Då var det slut. Bitti, bitti, bitti. Då var det slut. Hej då.